Det är min mage. Fan, hur mår du? Hallå gänget, välkomna tillbaka till musiken och livsfrågorna. Tiden flyger förbi, det är en ny vecka, nytt avsnitt. Ja, vi kan nu säga att vi är snart på väg in i mitten av säsongen. Ja, just det. Så ja. Är det. Vad är det nu då? Nu är det alltså avsnitt 4, va? Ja. Så att, det kan man verkligen säga. Ja. Mm. Hur är det annars? Ja, men det är bra. Ja, men full fart tycker jag. Det är grymt. Jag har haft sånt här påsklov. Ja, ja. Från ditt dagjobb. Från mitt dagjobb, ja, precis. Så att, då har jag passat på att göra lite annat. Jag har bland varit i Umeå och spelat gitarr i tv. Precis, med Anders, enda barnet. Just det, känd från musiken och livsfrågorna. Eller? Just det. Ja, jo, men det är han ju. Det får man säga. Ja. Det var jävla härligt mysprogram. Jag kollade på det. Det gick ju igår då. Exakt, precis. Mm. Jättefint. Det enda som jag kanske tyckte var synd var att ni inte fick vara med mer och mysa liksom i kakbordet och sådana grejer. Jag tänkte också på det. Det var ju lite konstigt. Det var ju bara under en intervju som det skulle stå folk jämte och prata. Tänkte du på det? Ja, det så var det kanske. Ja, ja, så var det. Det är ganska skumt. Men vi fick, för alla ni som lyssnar, så jag fick smaka på allt som bakades. Mm. Såg ju jävligt gott ut. Var det gott? Jo, det var det. Fast inte så gott, eller vad? Man hörde något. Alltså, det var jättegott, men vad fan, det var lite... Det är ju mug cake, som det hette. Ja, just det. Det är ju någon kaka liksom i mikron på en minut. Typ. Det är ju liksom inte finbakeri, precis. Nej, nej. Och då behöver jag inte säga mer än så. Nej, just det. Jag tänker att många franska bagare håller inte alls på med det. Nej, de har inte mikro. Det är ju ingenting för dig, Gustav. Är det okej? För du, det här vet ju kanske inte våra lyssnare, men du har ju ganska höga krav vad gäller mat. Tycker jag om vällagad mat. Ja, verkligen. Ja. Men ja, det mesta slinker ner, alltså jag är inte kräsen så. Nej, men om du jag får välja. Jag har gärna smakat de kakorna. Jag tyckte det såg gott ut. Ja, det var gott alltså. Det var det. Ja, härligt. Ja. Men hur mår du då? Ja, men det är fint. Mm. Det är gött. Lyssna lite på en härlig Springsteen-skiva förut. Okej, okay. Vilken då? Ja, den heter Tunnel of Love. Just det. Hörde jag skicka en länk till dig till en låt där. Just ett härligt sound de hade på den här skivan. Är det den? Nu är jag lite dålig, men... Det kommer ju säkert folk mejla in om de vill. Vilket man kan. Ja, är inte den gjordes inte den skivan ihop med en annan skiva? Hur menar du? Att han gjorde två skivor på en gång? Ja, precis. Typ så. Ja, kan, att det är liksom en tvillingskiva. Liksom. Det låter lite logiskt. Mm. Ja, jag kan ju ingenting om Springsteen. Så. Jag har gått med förbi tidigare. Men det är ju härligt. Alltså. Ja. God artist, sjunger ju bra och ja, men just härligt sound liksom. Precis. Nu kanske inte, ja, men jag tycker vi kan bjuda på en anekdot här. Har du en anekdot om Springsteen? Ja, typ i alla fall. Ja. Det finns ett litet samhälle som heter Gällsta som ligger utanför Borås. Just det. Känd för klädaffären Lager 157. Okej. Okay. Och det är en liten bygd där folk är ganska driftiga så. Ja. Alltså de är bra på att göra sina egna. Exakt, det är liksom nästan Småland där ju. Just det, nästa stämning. Precis. Och de har ju tjänat rätt mycket deg genom året. Åren. Ja. Så har de något som heter Gällstadagarna. Okej. Och det blev... Man anar ju vart det här kommer. Ja, och det blev liksom större och större och sådär. Och så då satt de i möte och så skulle de liksom... Tråkigt att berätta en historia där punchlinen är redan är körd, men skit i det. Nej, man gillar ändå en historia. Ja, men spåningsmötet då på vilken artist de funderade på skulle kunna komma till Gällsta. Alltså Gällsta är en väldigt liten plats. Ja, det är en rondell typ.
Just det. Men då var det som ni alla förstår bossen som var det, alltså det som alla, ja, vi försöker. Ja, kul. Ni kan ju mejla in vad ni trodde, hur det blev. Men det hade ju varit asmäktigt om han var på äldsta dagarna. Ja, det hade varit så jävla sjukt alltså. Men som alla vet så älskar ju Bruce Springsteen i Göteborg, eller hur är det med det där? Ja, eller någon älskar ju Bruce Springsteen i Göteborg i alla fall. Han spelar ju mycket. Journalisten Johan Lindqvist älskar ju att Bruce Springsteen älskar Göteborg i alla fall. Ja, det snurrar runt där åt alla håll. Ja, jag var faktiskt på fotboll med honom för bara 2 timmar sedan. Springsteen? Nej, Johan Lindqvist. Okej. Ja. Ja, just det. Elfsbo spelar då. Elfsbo, ja. Förlorar mot BK Röva. För jävligt. Synd. Så nu har ju liksom Allsvenskan dratt igång här. Det är ju premiär idag. Så att nu kan det hända att det blir mycket fotbollssnack. Att det blir något av en fotbollspodd. Ja, just det. Musiken och livsfrågorna och fotbollen. Och fotbollspodd. Men det är inte därför vi är här. Nej, det är inte det. Vi ska rulla ett avsnitt som vi har spelat in för några veckor sedan. Precis, med den... smått fantastiska Kristoffer Rangstam. Precis. Känd under artistnamnet Kristoffer and the Harbour Heads. Heter ju liksom bandet så. Bandet, ja. Han nämner ju sina kompaner där under i podden också. Precis. De släpper en skiva till hösten. Ja, just det. Som kommer heta XX, tror jag man uttalar det. Okej. Okay. Och det är nog många som kanske känner till att han har mixat den här skivan i den otroligt legendariska studion Muscle Shoals i Alabama. Ja, tjena alltså. Det är ju helt sjukt faktiskt. Ja, det är kul, men han är lite en sån man tycker jag. Han har lite, jag vet inte om man ska säga att det är överraskningar, men han har mycket grejer liksom. Ja, precis. Som händer och grejer i bakfickan och sånt. Vi antyder ju att han är en doer, och det tycker jag att vi kan hålla fast vid. Ja, absolut. Men vi kommer inte prata så mycket om det här Muscle Shoals dock, om det är någon som tycker att vi liksom verkligen borde grotta ner och sådär. Men vi pratar väl kort bara om det, tror jag. Ja, just det. Ja. Det blir mycket andra grejer. Mm. Och så spelar vi musik, naturligtvis. Självklart, en grym låt som heter Elephants in the Room. Yes, yes. Ska vi... Vi kör detta, va? Ja, det gör vi. Ja. Hej. Ja, precis. Joel och jag då. Joel Lundberg. Mm. Det är ju han och jag som har studion ihop tillsammans där då. Ja, det är så. Ja. Där jag var och spelade in också. Ja, just det. Ja, lyssningen. Jag vet inte om du minns det. Ja, bra. Var det något som inte funkade? Ja, jag hade så här dåligt samvete efteråt. Nej, men det var... Vad hade jag ingen lyssning eller vad? Nej. Nej, precis. Klart. Men jag minns ju ingenting. Nej, bra. Nej, men ja, men precis. Nej, men jag började ju som så här praktikant på Musicamatic på Tre Långgatan då. Ja, just det. Lära kablar och så där. Och där kom jag i kontakt med du. Hur gammal var du då? Vad kan jag ha varit? 25 kanske. 25, ja. Mm. Någonstans så. Och så... Och då kom jag i kontakt med Mattias Glavo då, var ju där och gjorde lite skivor. Och sen så fick jag vara med på... Ja, jag var med på några skivor, någon Tåströmplatta och där. Så man lärde sig, det var rätt pang på och så. Det var skarpt läge, så det var ganska bra för mig. Mm. Och sen så var jag med på den här sista Broder Daniel-skivan då, med Mattias som gjordes i Studio 12 där uppe i Gårda. Så det var några skivor direkt som man var så assistent, fast det var liksom fick ju inte klanta till det. Nej, just det. Så, just det, så att det var liksom, det var inte sådär ett demoband som skulle spela in. Nej, utan man precis. Bara såhär, utan det var... Så, såhär. Så det, men det var, jag tror att det var bra för mig. Vad gör en sån assistent om man skulle gå in lite mer petigt? På Tåström, det finns en rolig historia med Tåström-grejen. Vilka roliga historier. Den har ju alla utan ni hört. men då var det... Jag såg ju min chans där. Jag spelade ju trummor lite också. Ja. Och så skulle
då, på den tiden fanns det ju helt andra budgetar. Så då var det ett sound i ett rum. Och så när de spelade in där så var jag ett annat rum. Och så ställde kanske virve eller pukorna stämde hade mig. Liksom. Så när de, nästa låt skulle vara, då var det klart. Liksom. Så ja. Höll man på då. Ja, så jag var typ någon trumdoktor med kan man säga. Mm. Men jag såg ju ändå min chans då liksom att... kanske kan få lira på plattan då. För det var lite iffy vem som skulle vara med på skivan. Okay. Så det var ju fruktansvärt många trummisar som var med. Okay, ja. Så att jag kände bara, all right. Nu har jag ett skott där. Så jag körde ju då när man skulle soundchecka. Järnet. Nej, men det var liksom fan, inte så, det var inte så att jag gjorde så här Mickey D. Det var inte så. Men jag liksom, man ändå, jag har ju hört låtarna. Och man tänkte så här att ja, det måste ju vara så här man vill ha det. Liksom. Ja, just det. Och så... Bow, tsch, lägger ner stockarna på virven, du vet. Och så lutar sig Joakim över talkback så här. Låter kanon, Krippe. Kommer låta riktigt bra när kommer en trummis. Oh, så då var det klatsch. Det jag fick inte det gigget. Ja, men jag tar, är det någon som ska ha kaffe då? Jag går och stämmer nästa trumset. Mm. Rulla kablar. Ja. Och med Broder Daniel-skivan, då var det ju... Då var det också trummor. Det var nog det. Man kom in i det här, då fanns det liksom inte så här appar och sådana där saker som man kunde fatta hur man stämma en puka till exempel. Men jag hade ju helt okej koll på det. Man fick ja, lite jobb på sådana grejer. Ja. Så där var det ja, liksom rädda så här fantastiska trummisar som kanske inte var så duktiga på det tekniska, hur man intervaller mellan pukor och sånt där. Så ja, det var ju kanske det... Jag trodde nog att jag var med, att jag var delaktig på skivan. Ja. Men det som var mitt, det var de kunde lika gärna ringt någon från Buller och Bång. Liksom, okay. Som kom dit. Men jag kände bara, ja, jag är med på... De sket ju att jag var där. Så, men för mig var det viktigt att... Jag lärde mig väldigt mycket om man var bak på riktiga skivor. Och man fick göra... Om man började ganska... Det var raskt på liksom. Ja, exakt, ja. Att inte, så det var inga demoband utan, och det var bra, jag, som sagt. Nu känns det ju bara helt perfekt att vi har bredvid oss här i studion sån, att det är någon som sitter där och ja. Kör din grej som ja, du precis, gjorde då kanske. Precis, ja. Exakt. Ja. Ja. Ja, det kanske går in men det får ju ja, men jag tror vi ägnar en tyst sekund där. Ja. Ja, det är riktigt bra fart ja. I men studion jämte. För ja. Våran och alla andras... Olis då, som har den här studion här, han berättade precis, han sitter i rummet jämte. Han sa det att trummisen slutar alltid sex. Ja, ja det är så han kör mellan alltså. Fem och sex, då ja. Är det panga på. Ja, gött. Sen är det hem. Sen är det hem. Hem och brassa makaroner. Ta hand om blåsorna. Var det varje dag eller? Det försvann mycket inte, eller om det bara är, vad är det, tisdag idag? Mm. Det är rätt god träning alltså. Ja, det är det. En ja, det är timme det. Ja. Av detta. Men du är trummis från början ja, då? Precis, om man säger. Ja, precis. Så, ja, jag... Får man fråga om det här med stämma trummorna? Ja, fråga på. Alltså jag fattar ju ingenting av det, men hur... Kan jo, du, men nu, kan... du förstår väl lite jo, konceptet? Men lite alltså, ja, men inte och... egentligen. Alltså, kan vi få Kristoffer Rangstams The Quick Guide of Tuning Drums for Recording? Jag snackade med Mattias Glavo precis i fredags var det, och han visade mig en app. Som han sa, du har blivit av med jobbet. Så sådana här grejer som jag gjorde förr, det kan man bara ladda ner nu för 49 ja, spänn. Så men man håller fram telefonen. Ja, du kanske inte vill säga de nej, här nej, det. Nej, det är inget konstigt. Om man ska ta det lite längre. Jag hade ingen moppe när jag var liten. Och så morsan, de köpte ett trumset som var extremt risigt. Men så jag var tvungen att plocka isär det och bygga upp det som gick att bygga. Ja. Och redan där så... Ungefär samma som inspelningsgrejen. Att man börjar i ganska skarpt läge. Så här, hur fan var det nu? Ja, okej, nu måste jag... Jag vill ju spela trummor och nu är det bara... Såg nästan ut som en moped. Ja, med ja, men, bara, ja, men, och då börjar man... Eller jag förstår ganska tidigt hur det funkar. Liksom, hur ett slag studsar. Så där, hur man kan jobba med olika träslag och sådär. Så att då... Ganska så snabbt så förstod jag hur man kunde göra äldre trummor lite bättre. Då var jag 15 bast. Mm. Så jag satt hemma och pilla. Och sen så när jag var
lite äldre, ganska mycket äldre. Då startade jag ett eget så här, trumföretag, jag byggde trummor då. Det är asmäktigt. Och så extrem hybris. Men då fanns det liksom inte så här trummor som såg vintage ut, men som hade liksom, men som var gigvänliga. Som ja, just det. Ja, okay, för ja. De var bara skraltiga. Så, här. Så ja. Då byggde jag nya trummor, men som såg, men de såg vintage ut. Det, ja. Då var, det här var 99 då. Ja. Mm. Mm. Men så jag hade väl en peak på kanske 2 år. Ja, så, var det, så du gjorde ett par trumset? Liksom, ja, jag byggde många trumset. Shit, vad coolt. Från scratch då? Ja, eller? I mammas källare då. Ja. Så nu när jag... I huset som du nu bor i? Ja, ja. Så att jag har börjat igen. Okay. Du har gjort det? Ja. Ja. Aha. Så jag håller på med ett precis nu. Så nu, okej. Okay. Vad heter dina trumset då? Nej, de heter väldigt lekfullt Kåre Angstam. Ja. Ja. Ja, men det är seriöst då. Leo Fender. Ja, precis. Ja, men det, nej, men jag, exakt. Egot till mig. Ja, men det, kör på. Vad fan? Nej, men sen det är så du är som det, har byggt det. Nej, men sen så är det i mitt fall då, så tyckte jag, då höll jag på skitmycket, få hjälp hur en trumma, resonansen att man får, om man spelar, en trumma låter ju väldigt bra om man spelar svagt liksom. Mm. Och att man får mycket ton och att man, att trummisen kan stämma, ha en studioinspelning, att man inte behöver ringa mig, utan att man säger att man stämmer upp dem och sen så fixar de det själva sen. Uh-huh. Så att de där trummorna jag byggde var, de hade, höll ganska hög standard så, måste jag säga. Mm. Men nu, det blev för dyrt liksom. Just det. Jag tjänade ingenting på det. Nej, just det. Du kunde inte ta betalt. Nej, inte direkt här, och så höll man på i flera månader. Du vet, ja, för det är ett jävla slit, tänker jag. Ja. Men det som är, det är ju att man ska stämma upp trummorna mer än man tror. Det är det som är. Tycker där, det, har du, jag, där är tricket, Daniel. Ja, på inspelningen. Ja, men för jag tänkte det här med, förhåller man sig till tonart och sådär? Ja, det kan man göra. Det kan du verkligen göra. Ja. Bör man göra det? Nej. Nej. Men du kan göra det, och det är inget konstigt. Gärna en virvel kan du stämma upp. Och det är, många tror att man, många håller på så att lägga handdukar och grejer. Det finns inget... Jag är så fruktansvärt trött på det ljudet, liksom, när man så här... Det här, ja, men liksom så här tea towel. Ja, men liksom man lägger, jag älskar ju det så här Ringo och sånt där liksom. Uh-huh. Och, men det var ju på 60-talet här, men man måste gå vidare någon gång. Och så stämmer man upp virven ganska så mer än man tror faktiskt. Uh-huh. Så låter det, alltså man tror att det låter så här acid jazz. Mm. Men ja, fast på inspelningen så låter det väldigt, väldigt fint. Så här. Jag har haft en lång diskussion om det förra veckan. Huruvida, för förr i tiden så distade man ju trummorna på tape så att det låter så fruktansvärt bra. Ja, så. Just det. Ja. Men har du dem nedstämda så här, då har du ingenting att dista. Liksom, så att, det finns ingen, nej, inget att jobba precis, med. Finns nej. Ingen, finns inget innehåll. Ingen överton så där, som är det snygga. Så om man tänker Bonham och sån där... Man tror ju att det var så här, men det är högt uppstämt. Plus att de spelar väldigt, väldigt, väldigt svagt. Bonham spelar ju väldigt svagt. Okay. Bill Ward spelar ju svinhårt liksom. Så det där med de första sabbatplattorna, det är därför det blir bara så här, har han någonting annat än cymbal? Eller så bara... men så låter det faktiskt. Ja. Men jag älskar Bill Ward. Men han spelar lite starkt bara. Men ja, så är det. Stäm upp dem lite mer än man tror. Ja, jag vill gilla det tips. Ja, verkligen kul att höra. Det är som tandläkaren säger, ta, när du tycker att du är klar så borstar du lite till. Det är ungefär när man tror att man har stämt klart trumman, då stämmer man lite till. Just det. Vrid. Ja, det är ju grymt. Ja, men börja med trummen, men sen så känns det väl lite som att du har så här gjort allt som du vill med musik. Eller liksom tagit dig in på områden och spela instrument och sådana grejer. Ja. Nej, jag har, det finns så många grejer i livet som man är låst att vara förnuftig i. Så kan jag tycka att man, även när man är ung och börjar spela, så ska man ändå, det är plugget eller det är fotbollsträningen eller någon, något förhållande. Så jag har alltid, mitt förhållande till musik, jag vill inte vara förnuftig med musik så här. Nej. Jag, där ska man kunna få göra vad man vill så där. Så att jag har inte, jag tänkte att jag skulle spela gitarr och sen har jag inte, så bara spelar jag gitarr.
Ja. Och sen så, och jag är rätt dålig på det, men jag har inget bekymmer med att jag är dålig på det, utan det är bara, nej, det är så här det är, då kör vi. Och sen så har jag gjort några skivor med det, och det är samma när vi blev erbjudna den här turnén med Man får en sans, och det var på 3 dagar som vi bestämde oss att, ja, men för det, alla kunde inte, så sa jag, men då spelar jag trummor och sjunger. Så jävla svårt kan det inte vara. Nej. Det lät ju bedrövligt, men det var ändå, jag gillar. Ja, det var så du hamnade på trumsetet och sjunger, då liksom. Ja. Ja. Och så, och den inställningen tror jag är just det jag har gjort, att jag kanske har gjort ganska mycket grejer, för att om någon har frågat så brukar jag säga ja. Och sen så löser man det på något sätt, och sen så och så har man roligt på vägen där, så blir det oftast ganska bra. Men självklart har jag sårat jättemånga på vägen för att man har inte tänkt sig för och sådär, men alltså med människor man har spelat ihop och sådär. Men jag, ja, menar, för att de har förväntat sig något annat än vad de har fått? Ja, eller, kanske så. Eller? Ja, men jag kan i det här lite norska så kan det just bli ibland, för så det kanske, låter ju inte norskigt. Ja, men det ibland, låter snarare som att du, ibland så kanske jag inte har förvaltat det helt och hållet, för att jag bara, nej, men att ta det lite på volley så där. Okay, men nu kör vi. Och så, och det, men det är ju Emil och Joel, de har ju stått ut med den grejen, och jag skulle aldrig. Det är The Harbourheads vi pratar om, helt enkelt. Mm. Ja, mm-hmm. Så det är väl egentligen de som, de är mina hängslen och livrem och farmrem. Så här. Så medan jag tycker att jag liksom inte ska vara förnuftig och så. Och så städar de upp och så här, får mig att tro. Är att de förnuftiga då? Nej, de är inte förnuftiga, men de har ju liksom intellektet att ta hand om mina sådär utsvävningar på ett helt annat sätt och låter mig vara där. Och många gånger tror jag att de tycker det är kul. Och ibland så tror jag att de också tycker att, fan, ska du inte lära dig vad de här ackorden heter nu? Fast samtidigt så det har blivit ett sätt för oss att arbeta på. Ja, att visst. Så här, nu gör vi så här. Och så har det varit med allting. Med om man bygger trummor eller om man bygger effektpedaler. Jag byggde massa effektpedaler. Jag hade ingen ellära, ingenting eller någonting så här. Jag tänkte, så svårt kan det inte vara. Det tog superlång tid att göra det. Många sådana tester bara, nej, det blev inget ljud. Precis, man fick stötar. Och exakt, så är det. Det var skitfarligt. Ja, superfarligt liksom. Men sen så kom jag i mål. Så här, och så var jag klar med det. Så bara, men det var inte så här svårt att bygga ett analog-eko. Shit, vad grymt. Så det finns alltså K-rangsnamn, lite pedaler också? Nej, det finns ett. Det är ute på eBay. Det finns ett i eko som jag... jag liksom byggde ihop 2 stycken pedaler i en låda. Och det tog mig hur lång tid som helst att göra. Och så... jätteenerverad. Men jag började redan prata... Innan jag var klar med den så pratade jag om hur grymt ekot var. Liksom. Ah, ja, så det var andra, så andras förväntningar gjorde att jag var tvungen att bli klar med det. Men det går ju som en röd tråd genom allt du berättar nu, tänker jag. Att du gillar ju det här skarpt läge. Ja, jag tror det. Det är viktigt för dig. Alltså det är det som... när det brinner lite, då är det så här, då är det leverans. Ja, kanske. Eller? Jo, jag tror det är... Och sen så är det, jag anser mig själv vara en lagspelare, men det är det att jag tror att jag också väldigt, man måste välja vilka jag spelar med. Så. Man behöver ett bra lag oavsett. Jag älskar att spela i band, och jag tycker om lagsporter, och jag tycker om så många gånger så är det jag som kanske är framstår som att jag har gjort väldigt mycket, men det är ju väldigt många gånger tack vare någon annan som har röjt upp och städat upp och fixat i ordning och klippt till sådär. Så att det är inte sådär superbegåvat från början, utan det är någon annan som räddar mig. Ja, som säkert också har gått igång på grejen då, på något ja, sätt. Precis, ja, precis, men det tror jag också. Vill, ja, liksom. Men så är det nog. Så är det nog. Sen att jag liksom, du tänder ju eldar då. Ja, liksom. Jo, men det kanske jag gör. Men jag var så här fast besluten om vissa saker som jag tycker om. Och så gör jag bara det. Hur är det när du har gjort färdigt något?
Är du färdig ofta med saker och sen så återvänder du aldrig? Nej, när en skiva är klar eller så, då är den ju klar. Mm. Och där har jag också hittat ett sätt att jobba på som är fantastiskt, tycker jag. Utan då är det en tekniker som vi jobbar med från USA som är skitbra. Och han har liksom jobbat med stora artister som ja, men så här Bruce Springsteen, Stevie Wonder. Mm. Det är stora artister. Ja, de är stora. Mm. Så här. Men han tycker om vår musik och sådär. Så han var... Och han vet... Jag har en tendens att... digital teknik kan göra att man kan gå in minutiöst i och ändra allting. Liksom. Ja, om man är vass på datorer så här, du kan ändra ett S eller du kan ändra timing. Eller du kan, ja, visst. Så här, jag är inte superbra på det, men jag skulle nog kunna... Om man adderar grejer eller någonting sånt där. Och ibland så kan det förstöra... essensen av låten, att man liksom... Ja, är helt livsfarligt. Ja, ja, det tänker jag med. Det låter som ett gift. Ja, men så är det ju. Ja. Och jag tycker ju om avskalad musik och sådär. Mm. Men många av mina tidiga produktioner så är det liksom som att, nästan som en drog, att man bara, herregud, jag får göra... Jag kan göra en grej till, och ingen... Varför gör jag precis vad jag vill? Och det var... 100 spår. Ja, men sådär... crazy helt enkelt. Ja. Och då hittade vi började jobba ihop med en kille som heter James Salter då. Så han vi lyssnade på massa tidigare skivor och låtar och han bara sa ni ska spela in på 16 kanaler liksom. Ja, okej. Okay. Så är det. Begränsa er. Ja. Mm. Så där, för att han sa det ni är ett band och ni är bra på att spela och ni sjunger bra och så att det så gör vi. Så då spelar vi in den senaste skivan då, som kommer i år. Då spelar vi in det på 16 kanaler, live, inte sången live. Och sen så på 3 dagar var det, just det. Och det var jättehärligt att göra det. Och att vi hade repat mycket så som det var förr i tiden. När man var liksom med bandet och så. Vi hade ju demos som man skickade. Ja, och vad fint du spelar där. Ja, man liksom, det, ja. Den är väldigt här, den relationen... Ni var förberedda helt enkelt, ja, kan man säga. Ja, precis. Ja. Och sen så åkte vi och mixade och då... Det var just det när du frågade om han är klar. Och då frågade han mig så här... Då sa jag... Då frågade han mig, what's better than good, frågade han mig. Så sa jag, done, sa då. Wow. Ja. You my man. Så vi mixade, han mixade hela skivan på 2 dagar. Ja, gud vad coolt. Mm. Men och ni höll till det? Alltså inga pålägg? Var det bara en sång? Ja, det är ju sång då. Och, där, och det är gjort... Vi har ju en studio och där... Det är ju lyxen... Just, sång kan jag tycka är ett väldigt känsligt instrument. Har man... Vill man sjunga så låter det som att man vill sjunga. Mm. Och vill man inte så låter det ganska inte så kul, tycker jag. Nej. Och jag har ju haft turen att spela in många band... Så man lär sig hela tiden just med sång och så. Då kan jag känna att med våra egna skivor och sånt, då vill jag sjunga när jag har lust med det. Ja, rätt dag menar du? Ja, rätt dag eller rätt timme eller vad det nu är. Så här. Och det är väldigt skönt. Så då fick vi, men då var de ju noga, då fick vi liksom en ner... Det var ett stereospår med låtarna, så jag kan ju inte in och pilla. Eller Nej, just det. Men sen så la jag sången. Och vissa låtar är lagda... från början till slut, men självklart så har det varit så att man har gjort en refräng och liksom klippt in, men det är en annan femma. Och så, men att man skulle känna liksom, men vad fint det är i versen och sen bara, refrängen det var inte så bra. Så får man ta en promenad och sen så löjer man refrängen sen och sådär. Jag tycker inte, jag har också spelat in en massa sång, men jag tänker just den där grejen är ju om sång är ett känsligt instrument, men det är skitsvårt det där ofta. Att man har lagt någonting och så känner så här, blir det här rätt tagning? Ja, men precis. Då är det också skönt tycker jag att man har att vi spelar låten tillsammans innan, så jag visste ju på ett ungefär. Jag visste ju i alla fall lägsta nivån. Så att jag visste jag kan nog ju sjunga den här bättre eller så det är inte första gången, för ibland har det varit så att vissa låtar man har spelat in första gången jag sjunger den, så är det den som landar på skiva. Och så man vet inte, sen så har man spelat den några 100 gånger kanske. Ja. Och då bara, wow, vad man sjunger den bra. Sådär. Ja, precis. Så nu har man, i detta fallet så har vi haft lyxen att jag har kunnat sjunga låtarna ganska många gånger innan. Liksom. Just det. Så att jag behöver inte läsa innan till eller någonting sådär, utan man bara gör det. Så det är 2.0 då. Då är det att jag är ganska snabb. Ja, just det. Och måste begränsa mig. Och så har det varit
generellt också. Och jag har märkt att jag, även när jag producerar skivor, så har jag varit och, absolut inte tyken eller elak eller så, men jag vill inte hålla på för länge med en skiva. Liksom, för nej, det blir inte kul. Man ska ha ro, och då kan jag vara ganska... Då kan jag nog vara lite hård faktiskt. Att, nej, nu, det här låter värdelöst. Ja, men det är ju säkert gött. Eller? Det är en grej som man kanske vill ha med en producent. Ja, det kan i alla fall vara en förmåga som, som många saknar i alla fall. Att våga säga stopp. Liksom, ja. Eller sådär. Ja. Eller sådär att ni kan ju inte låten. Nej. Slösa med min tid. Bara en liten passus säger ju att den här tummisen verkar inte ha gått hem vid sex, utan det verkar snarare som att hans kompis bassisten också kom. Och att de skulle han slutade hela trummen själv klockan sex. Ja, precis. Men nu har du fan jävla drag där inne nu. Ja. Ja, förlåt. Men du som spelar mycket trummor, det här med metallstockar, finns det på riktigt? Eller någon, är det en myt bara? De heter Ahead. All right. Ofta svarta. Ja. Och de är alltså metall. Ja, precis. De går inte sönder, men symbolerna däremot går ju sönder. Ja, det måste ju vara skitdåligt för trummorna. Alltså, för jag har ju känt till det länge, men sen så bara för ett tag sedan tänkte jag, men det är en jävla konstig idé. Ja. Vad är det för trummor som fixar att man bankar på dem med metallstockar? Liksom? Ja. Men, och skinn och sådär liksom. Ja, skinn tror jag inte, men jag tror just symboler. Skinn byter man ju mer frekvent. En symbol kan man ju ha i hela livet. Och, man kan ärva, om man tar hand om den. Ja, precis. Ja, just det. Men, ja. Metallstockar, inget för dig? Inget som du? Nej, det är inget. Vi har trumstockar på jobbet som jag Som du lånar lite. Som jag har. Vad är det för metall i dem? Det har jag ingen aning. Jag har inte insats alls i det. Nej. Det är hårt. Det får vi kolla i efterhand. Det får ju vara lättmetall, tänker jag, eller? Det får inte vara tungt. Ja, de är inte, det är inte järn. Det är inte järn, är det inte. Ljudjärn är det. Jävla tryck i dem. Alltså, vi har ju ett segment i podden nu, säsong 2, som vi inte hade i säsong 1. Men vi har inte förberett det, insåg jag nu. Nej, men du menar våran snurra, ja. Våran snurra. Vi har, eller, det skulle ha varit en snurra. Ja. Men vi har aldrig byggt den snurran. Nej. Så det har varit papperslappar i en hatt. Så förra gången var det papperslappar i en hatt, men nu har vi inte ens dem. Okay. Men jag, så nu undrar du lite, vad ska jag göra då? Men i den, det stod olika saker på de lapparna, va? Ja. Det är för att vi ska komma in lite på det här med livsfrågorna också. Just det, just det. Ja. Mm. Men jag tänker att jag kommer ihåg en lapp som vi inte har dratt än. Ja, ja. Så du drar den, tänker att jag kanske kan dra den bara. Absolut. Och tidigare har vi varit då, till exempel på en lapp stod det världen. Ja. Och en stod det döden. Ja. Och sen är det några till. Men den jag kommer ihåg som vi inte har haft än, det är den här. Ja, väl. Är du med? Vilken fin hatt. Är du med, Ko? Ja. Ja. Här, ta en lapp. Där står det kärleken. Tack. Ja, vad vill ni att jag ska prata om? Sen släpper vi det. Ja. Sen, det är också en del av grejen att vi bara släpper det där. Jaha, schysst. Är du. Ja. Du är ju någon slags expert på, eller? Nej. Men, då har vi missförstått. Nej, men jag är ju... kärleken. Ja, men det är ju bra. Det är ju liksom... Det är ju bra för oss... Nästan alla musikanter är ju... Man skriver ju gärna om det. Och då ska man ha erfarenhet av båda sidorna, kan jag tycka. Ja. Så det är ju härligt om man har blivit riktigt, riktigt, riktigt bränd. Och riktigt förälskad. Då har man... Då bra har man, bränsle. Då har man liksom... Då har man båda böcker. De ytterligheterna, ja, just det. Ja. Så är det med det. Men sen det har ju med musiken att göra. Men i mitt liv och kärleken så är jag ju... Man får alltså ta detta hur långt man vill. Men det kan jag ta hur långt ni vill. Ja. men jag har ju levt ihop med min fru. För jag har inte varit gifta så många år. Men vi träffades ju 1994. Ja. Det är ju ett tag sedan ändå. Så det är ett tag sedan. Och då är det ju av den enkla anledningen
att det är för att jag är jävligt kär i henne faktiskt. Fortfarande. Och det är väldigt har ni varit ett par sen dess? Vi har varit ett par sen dess. Sen har vi haft ett litet sånt där ungdoms... eller det, där jag hittade självåret. Just det, just ja. Det. Ja. Thailand, Berlin, Barcelona. Det finns många ja, vägar att ta det. Ja, men jag gjorde allting. Trumset. Sådär. Men, ja. Och sen så var det ju... Det var ju ganska lång väg att komma tillbaka. Och bara... Såhär, förlåt... varför gjorde jag så? Men det var nog väldigt bra att jag gjorde det. Ja, säkert. Så, men sen så... ja, men sen har vi hängt sen dess. Och utvecklas på ett väldigt fint sätt. Men också det som är det sköna är att det är... det är liksom passionerat. Men det handlar ju liksom... Det får man ju hjälpa till själv och bygga upp. Sådär. Det är inte så att man kan förvänta sig att det alltid... Ska bli romans. Nej. Man får liksom lägga upp det. Man får, jag tror jag är helt okej på att förvalta och ta hand om förhållandet. Liksom. Jag tror att min fru känner att hon är, känner sig sedd och sådär. Jag tror det. Och jag tror att det är det som att man snackar och sådär. Så att, men utan henne så hade det nog aldrig funkat. Men sen har jag ju också en otrolig kärlek till Emil och Joel då, som jag också har typ utöver samlagsbiten så har jag nog fan gjort allting först med dem liksom. så. Det är ändå rätt många. Ja, men det är ju så här, saker ändå. Man kan tänka sig mycket så. Ja, men jag har gjort nästan alla sex är inte bara samlag. Nej. Men ja, precis. Men allt då som inte har. Men när vi har Jag har nästan gjort allting med dem. Och man har varit på alla städer, alla länder, alla flygplatser, allting. Och har, hela min bekantskapskrets är på grund av dem nästan. Ja, och, så den är oundviklig att jag tycker så otroligt mycket om dem. Så, att det, så det gör ont ibland att man inte träffar dem. Men du vet, man har familj och så här. Så då är det väldigt skönt att... Jag tror vi alla tre känner att man åker på turné att... Det är ju superkul att lira och sådär, men det är det att sitta i bussen och prata. Och, så där är också en del, och utan musiken så hade jag inte fått det. Nej, just det. Nej. Att, och de, och jag har ju nästan hängt med dem lika länge. Så att, jag tror det är en grej, förresten. Ja. Att tycker jag om någonting, så är det, då är det klart. Liksom. Då provar jag inte någonting annat så här. Då är det så här, jag tycker om allväderstövlar. Då är det det. Då har vi allväderstövlar. Jag tycker om de jeansen. Då kör vi på det. Ja. Och det är samma som med det här koruset som vi hörde förut. Ja, jag tycker om det. Då har jag gärna det på allt. Ja, det är gött. Nej, men så, för det hade inte jag, på ett sätt hade jag inte gissat det om då, alltså, eftersom det känns som att du hoppar på mycket saker, du har gjort mycket saker, du gör många nya saker, då hade man kanske gissat att du var lite som rastlös kring det, men du är ganska liksom lojal, eller konsekvent. Konsekvent. Så här, men vill du ha salt i livet så kommer jag ha salt i livet. Ja, men så är det liksom. Ja, men jag tycker om... Men det kanske är så här att det är då man vågar... Alltså om man har den här... Det här är jag och jag gillar de här sakerna. Ja. Det är då man vågar ta det på turné så att säga. Eller turné i allas... Ja. Alltså då vågar jag... Du vågar hoppa in i nya saker eftersom du vet vad du står på så att säga. Ja, så du har kanske... ju din allvädersstövla med dig. Ja. Ja. Eller? Ja, hade nog dem idag också va? Jag tror det. Ja, men, jag kollar aldrig det, men jag hoppas det. Men för jag är liksom ingen direkt äventyrare på det sättet, men jag tycker ändå om att prova nya saker. Det gör jag. Prova det, men jag går gärna tillbaka till att så här, ja, men rederiet är nog ändå bäst. Så ja, just det. Och så. Och, bridgeblandning blir det. Ja, men det här... Jag är en gammal gubbe. Ja, också så här, ja. Och så här, det är det. Och det är ju härligt att vara det. Jag tycker det är skönt. Och sen så, det gör... Jag tror jag är klar med mycket av de här äventyrliga grejerna faktiskt. Så här. Jag har
de där... Ja, men jag vet vem jag är, helt enkelt. Ja, absolut. Men när man pysslar med musik och spelar musik så kan man ju få en viss sån outlet där också. Ja. Alltså om man bara gör lite improviserad musik på något sätt. Det är ju härligt. Absolut. Då tar man ju iväg på nya ställen där. Ja, i stunden där. Ja, men exakt. Ja. Jo, men, och även att hålla på med musik så tycker jag verkligen mycket med mitt liv. Så där, alltså, allt man har fått göra på grund av det som du berättade, alla är... liksom flygplatserna och alla dåliga ljudtekniker och alla bra och allting det där runt omkring. Ja. Alla spyorna och liksom det där som är runt omkring. Nej, men allt det där, det är ju allt det hänger ju, det är inte bara även, alltså man kan få utlopp för saker i musiken, men runt omkring får man ju utlopp för sjukt mycket. Men det är ju väl det som gör att man nej, men de får ju utlopp för något här jämt alltså. Men det är ju liksom allt, jag tror det är när man, det handlar väl i grund och botten om passion då till musik, att man tycker om det och att man, det är ju jättekul att man ibland kanske till och med får betalt och sådär. Absolut, jo, det är klart. Men det är väldigt få som man känner som musicerar och håller på att de oavkortat gör det för degen sådär, utan man gör det för att man tycker jättemycket om att spela, man tycker om att synas och sådär, det är många grejer som inte... Tycker om att dricka också. men så att det är det som gör att man det filtrerar bort vissa musikanter också, att de där som bara gör det för pengarna eller sådär, de spelar man inte med så mycket eller så ofta. Det är någonting annat. Jag vill ju jättegärna att de som jag spelar ska få bra gager och sånt där, men det är någonting annat också som... Ja, vi klipper in en passus här nu givetvis, att det finns inget problematiskt förhållande mellan att inte få betalt och ha kul. Det är viktigt att ni fattar det, vilka ni nu är där ute, va? Som inte fattar det här. Utan det hör ihop. Ja. Det är inget problem, va? Det blir bara bättre allting på det sättet. Så, det var det lilla bittersnacket. Men jag håller verkligen med. Ja. Ja. Ja, men så tycker jag. Ja, men gud, vad härligt det låter med eran trio. Eller sånt band. Ja. Jag menar, det är ju värt hur mycket som helst ju. Ja, nej, men det är ju... Att man känner någon så väl. Ja. Tycker jag om. Mm. Och jag... Det finns många band som jag så här, respekterar väldigt mycket. Så. Mm. Och många av de banden har samma relation, liksom att man, jag tror att de kan bli väldigt arga och glada tillsammans, och att man, och den, det, man ser det när de spelar ihop, att man har en, kan jag tycka i alla fall, att sen behöver det inte vara så, men jag vill att det ska vara så i alla fall. Att, det finns något, jag älskar det här nya trevandet som finns med debuterande band, att man inte har spelat så mycket och sånt. Men det är ju bara så en i början sådär. Ja, det måste ju försvinna. Ja, det måste ju försvinna. Och sen så ska man ju för det första kunna taktera sitt instrument på något sätt, eller få sin röst med sitt instrument, om det nu är trummor, gitarr, eller man har sin röst i det, och att man sen tillsammans med de andra, att man gör det tillsammans med rätt, det låter kanske lite präktigt, men det, jag gillar band som har det där att de känner varandra, så att man triggar om det är någon som gör någonting, och man ger med tummen upp eller någonting sånt där, att man för jag menar, hur man än vänder och vrider så finns det ju inget fel på det. Nej precis, så är det ju. Precis. Så att det inspirerar mig i alla fall. Ja men verkligen, absolut. Kul. Jag tycker att du är en inspirerande person. Det tycker jag när man pratar med dig. Så att, men det blåser lite luft under vingarna när man hör dig, tycker jag. Jaha. Ja, jag gillar det. Man gillar folk som gör grejer. Och kul. Och får dem gjort också. Ja, men det är väl det där att man ska få det gjort. Och det är inte så lätt alla gånger. Och sen är det, det vet ju alla, att det värsta som finns att man ska sälja sig själv. Alltså, sälja in sig själv. Mm. Att man, jag skulle jättegärna vilja vara förband till det här. Eller så.
Och alla har kanske inte möjligheten att det är någon annan som gör det för en och sådär. Nej, precis. Och att man ska göra det på ett sätt så det inte känns som att man jobbar på Telenor. Eller så. Nej, och då, precis. Nej, då tror jag att man måste, tycka om det man gör och våga stå för det. Och liksom vara ödmjuk inför det faktum att säga bara att jag har ingen bokare, men jag ser upp till det här bandet, jag skulle så himla gärna vilja spela med det. Och då istället för att liksom, att det är så på riktigt, det är så här liksom. Är det liksom, ja, visst. Älskar dem. Ja, exakt. Ja, men absolut. Så nu har vi haft turen, de här lite större turnéerna som vi har gjort, att då har det varit någon annan som har haft muskler och hjälpt oss att göra de här grejerna. Det. Mm. Men det är det, jag, bara man är sig själv och det är ju ingen som går på den här charaden ändå. Liksom det här med att, nej, man hör eller märker den någonstans. Ja, absolut inte i längden, tänker nej. Jag. Nej. Man kan lura någon en gång eller sådär, men inte sen. Nej. Precis. Ja, nej, så är det. Men. Ödlan ringde här nu. Ja, just det. Min bror. Ja, just det. Han är här, så jag ska gå och öppna från honom, tror jag. Men jag tror att vi ska runda av. Ja, precis. Ändå. Tack för att du kom. Hemma. Yeah. Ja, men det var ju grymt. Tack för att ni ville spela låten. Det var ju askul. Den kommer här nu. Någonstans efter det. Ja, just det. Ja, tack. Ja, så är det. Ska vi testa den här låten? Absolut. Vad heter låten? Den heter Elephant in the Room. Det skrev jag min moster... var på sjukhuset och det var väldigt klart att hon inte skulle leva så mycket längre till. Och så blev det den här extremt udda stämningen som är när hela släkten träffas i. Och alla är förbannade och ledsna. Och, ja, den är en väldigt konstig känsla där. Men tänkte jag, då kan man ju utnyttja det lite. Hospital, and I'm barking at mirrors. I'm at a hospital, and I'm barking at mirrors. I don't know why. I don't know why. But it's time. Yeah, it's time to say goodbye. But I never spoke a word. I'm in tune with my voice, but my echo sounds like an empty man, a person I don't know. Never spoke a word. I'm in tune with my voice, but my echo sounds like an empty man, a person I don't know.
person I don't know. The person I don't know. The person I don't know. The person I don't know. 3, 4. An elephant in the room. I felt an elephant in the room. I felt an elephant in the room. I felt an elephant in the room. Okej, där klingar det ut. Långt outro på den låten. Ja, lång efterklang tänkte jag på också. Ja. Mm. Men bra. Verkligen. Ja. Om ni tyckte att K. Rangstam var grym, så kan jag säga att de släpper en ny singel då, som kommer finnas på den här skivan XX som kommer i september. Men en singel kommer redan den 25 april. Ja, men okej, det är ju snart. Det är bara några veckor fram, ja. som heter When You Say Stay. Ja. Spännande. Verkligen, mm. Verkligen. Tyckte jag var kul. Ja. Coolt. Ja. Ja, men det var det avsnittet. Vad gör du annars? Har du något på gång här framöver, eller? Du menar om vi ska plugga något? Pluggning? Ja, på din front. Pluggningsdags. Songs of Boda. Mm. Songs of Boda kommer att ha en spelning snart. Aha, cool. Den 13 april, en onsdag här. Jag säger jaha här, för att jag har ingen aning om detta liksom, och nej, att jag inte är med. Nu är det så här igen att jag ska spela själv. Aha, ja. Det är lite fram och tillbaka. Ja, okay. Mm. Själv tycker jag är helt okej, okay. Det tycker jag är roligt. Så länge du inte spelar med några andra. När det är liksom en till och du inte är den. Nej, då är det trist. Men själv jätteroligt, du kanske kommer och kollar. Var är det någonstans? Ja, det är mycket välkommen. Det är på Oceanen. Ja. Och det är, jag är support till Alexander Durefelt som släpper en ny skiva. Mm. Kom allihopa på det, det blir kul. Jag kommer spela många nya låtar. Men när är det då? Det har du inte sagt. Jo, 13 april sa jag faktiskt. Ja, okej, okay, jag lyssnar inte. Onsdag 13 april.
onsdag 13 april. Jaha, grymt. Om man inte vill vara säker på att inte missa det, så kan man ju följa oss typ på Facebook och sånt, så lägger vi säkert upp något. Så är det, där får man lite tips. Exakt. Musiken och livsfrågorna på Facebook och Instagram och Twitter och så vidare. Ja. Vad heter det? Så är det med det. Nästa vecka så har vi ju en ny gäst naturligtvis. Ja. Och det är Matilda Sjöström, a.k.a. Det brinner. Ja! Hon har ju, gör ju massa grejer hela tiden. Och då nästa vecka så är hon liksom hos oss i egenskap av sitt nya projekt, får man säga. Som är Det brinner då, ja. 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 Och det är väl hennes egentliga första riktiga soloprojekt? Ja, det får man ju säga. Mm. Så missa inte det. Det kommer om en vecka helt enkelt. Allt om det då. Ja. Vi säger väl det. Ja, det gör vi. Tack för att ni har lyssnat. Hej då. Hej då.